Detta är kryddat med kärlek. Vi gör 50% ekologiskt, svenskt, närodlat. Förvandla rester till en annan rätt. Till en ny rätt. Överblivna grönsaker till soppor och en ergrytta. Ja, de är glada och spralliga när de kommer in. De är liksom förväntansfulla när de kommer. Laxskinn friterade vi. Blev jättebra. Blev bättre än chips. Ja, vi har alltid velat få det. Två har alltid velat göra en god fråga. Sen tyckte vi att det behövs. Och en person kan komma ganska långt och inspirera de andra människor. Och det försöker jag verkligen göra. Och det brinner jag för mat och att barnen får den bästa måltiden.